varmt välkomna till denna tisdagkväll. Åh, det är fantastiskt att vara här. Tackar, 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 tackar. Ja, nu kanske det är några där hemma som tycker att Markus ser lite annorlunda ut. Ja, men det är ju inte Markus, det är ju jag, Nina. Och jag brukar ju vara här på fredagar. Men jag ska vara här på tisdagarna nu framöver. För Markus, han är iväg på andra äventyr. Men nu, mina damer och herrar, jag måste börja förbereda lite för ett besök. Ja, det är mycket som händer här på tisdagskvällar. Framförallt idag, det är lite extra, extra. Ja, så perfekt. Ja, det är nämligen så att jag kommer att få en gäst hit idag. Och jag tror faktiskt att ni aldrig har träffat den här gästen. Är ni nyfikna på vem det kan vara? Ja, ni får se om en stund. Så där blir bra. Åh, nu kommer mitt besök! Hej, välkommen! Kom in, kom in, kom in! Detta, mina damer och herrar, detta är Tiger! Mopsen Tiger! Välkommen till Bolibompa-studion. Får du lov att vara lite vatten? Ja, kanske. Det här är alltså morgondagens tv-stjärna. Jo, det stämmer. Det är nämligen så att Tiger ska vara med i ett helt nytt program som heter Hunddagiset och det ska börja sändas imorgon, eller hur? Hur är det på ett hunddagis? Är det trevligt? Ja, ni leker och är mycket i skogen. Just det. Men du, är det inte så... Ja, nu dricker jag lite vatten, jag ska inte störa. Det är väldigt spännande allting, för att nu ska vi se. Vi ska testa Tiger lite här. Då ska vi se. Hopp upp. Bra! Så. Jaha, han satte sig direkt. Varsågod. Snurra runt. Nej, det förstod jag inte. Vi ska se, han är så söt i ansikt så ni ska få se hur han ser ut lite så. Nu kan du sitta. Nu kan du sitta. Sitt. Ja, titta. Oh! Nej. Nu tappade jag i godiset. Hopp upp igen. Hopp upp. Hopp upp. Så ja, nu ska jag sätta mig här bredvid dig. Så, sitt. Perfekt. Så där ja. Ja. Nu undrar jag om du skulle vilja titta lite på film tillsammans med mig. Ja, för det gör väl inte hundar på hunddagset speciellt ofta. Det här är Mopsen Tiger som är med i ett helt nytt program som börjar imorgon som heter Hunddagiset. Och ibland så börjar det ju lite nya hundar där på dagiset och då är det ju jättebra att det finns någon som kan ta hand om de nya hundarna lite extra. Och det är precis det som du kommer att göra imorgon. Eller hur, Tiger? Precis. Men kan du berätta lite mer exakt vad det är som händer i morgonprogrammet? Nähä, vi får se själva. Ja, ja. Ja, men du behöver inte vara sur för det. Ja, men det är väl klart att man vill avslöja någonting om vad som ska hända. Nej, okej, jag ska inte tjata. Okej då, vi tittar imorgon på hunddag så det blir jättebra. Tiger, tack så mycket för att du kom och var här och hälsade på i Bolibompa-studion. Lycka till imorgon på hunddagiset. Hörrni, jag ska börja tacka för mig. Vi ses igen om en vecka. Ha det så bra. Hej!